Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom addition och subtraktion av prov. Om du har boken Matematik grundvux delkurs 4 så ser du exakt genomgången som finns i boken på sidan 26. Och uppgifterna sen då till sidan 30. Okej. Här när man adderar och subtraherar här är bråk Det är jätteviktigt att vi har samma nämnare. Så till exempel jag har två femtedelar. Jag ska bara ta min panna, två femtedelar adderar med en femtedel. Så de har samma nämnare så adderar jag bara de som är täljare så har jag tre femtedelar. Men om det är inte det så vi måste se till att de får samma nämnare. Och en metod av det är att vi förlänger den så till exempel en halv och därmed en tredjedel. Så förlänger vi den med tre och den här med två. Så får vi exakt samma, tre plus två, men förlängt och samman, nämnare. Okay. Eh, det här är metod 1. Metod 2 är ju när man omvandlar dem i decimalform. Men jag rekommenderar inte ofta den här. Jag säger. Jag sätter kryss där. Du kan bara använda den här när det finns ingen ungefär, till exempel en tredjedel är ungefär 0,1. 333 3, 3. och jag vill inte ha sånt. För jag gillar att ha exakta siffror, exakta värden. Så till exempel det vi har en halv att det är en fjärdedel. Den kan jag omvandla till decimaler. Därför att, att det, vad har hänt? 0,25. Därför att det är exakta siffror som vi pratar om. Så det är ingen fara att göra det. Men om det inte är exakta, nej jag vill inte göra det. Okay. Så jag vill att ni ska göra med 1 istället. Nu ska vi titta på några exempel nu då. Så har vi olika nämnare här, 5 åttondelar 5 åttondelar och därmed 3 fjärdedelar. Många gör direkt så här. Jag förlänger den här med 4, med 4, den här med 8, åtta, med 8. Åtta. Sen multiplicerar jag 20 30, 30 andra delar. Därmed 24, 30 andra delar. Och sen har jag eh, 44, 32, inte 30, 30 andra delar. Så om jag skulle eh, förlänga, förkorta den här med 4, med 4, så får jag 11 8 delar. Ser ni att det är stora tal vi pratar om. Men om jag skulle tänka att jag har fyra där. I fyrans är jag fyra, åtta. I åttan är jag åtta. Så ser jag redan att de är gemensamt nämnare i åtta. Så istället så har jag fem åttondelar, jag där med tre fjärdedelar. Men multiplicerar jag den här med 2 istället så får jag 5 8 delar, adderar med 6 8 delar så har jag 11 8 delar. Jag behöver inte förkorta. Gillar du att förkorta det spelar det ingen roll, och stora tal. Men det blir jättekämpigt när det inte är min Så. Så de flesta i boken är ju utan miniräknare. Om den, du får bara använda miniräknare när den säger så. Okay. Och sen också är att det är ju 11 åttondelar. är ju täljaren är större än nämnaren därför det betyder att det här är mer än ett. Så det är, det är jättebra om man kan skriva den i den blandad form. Så har vi 8 11 dividerat med 8 är ju 1 och sen har vi 3 åttondelar som är resten. Okay? I B har vi 1 genom 2 niondelar minus 8 niondelar. De är ju likare redan, samma nämnare. Men ser du att jag får negativ, därför 2 minus 8 är ju negativ. Om det får inte negativ, till exempel jag har 1 Niondelar, åtta niondelar menar jag, minus tre niondelar. Då har jag bara ett och fem genomdelar. Äh, genom 5 Fem niondelar. Det är lätt blir det, men om den här är större, det är lite svårare. Vad du kan göra är att omvandla den här till bråkform. Så om jag multiplicerar den här och där och där så har jag elva niondelar, sen tar jag här med 8 niondelar. Och då har jag 2 niondelar. Det är inte mycket mer att... Uh... Aha, 8. Då blir det 3 då. Förlåt. 3 niondelar. 8, 9, 10, 11. Ja, 3 tiondelar. Och sen ser jag att jag kan förkorta den med 3 och då blir det blir entrigaden. Yes, ja, jag glömde att säga att när ni ska svara på eh, en uppgift med, med eh, bråktal, Då måste ni skriva den i enklaste form. Alltså ni måste förkorta den, förkorta tills det inte, det går inte mer att förkorta. Okej. Okay. Ja, vi fortsätter C. En sjättedel är med 0,7. Och det här kan man använda metod två men som jag sa innan, jag vill inte ha uh, ungefär, jag vill ha exakt. Så jag kan omvandla istället 0,7 till bråktal. Alltså det är sju tiondelar. Det här är sju tiondelar. Så nu har jag exakt bråktal bägge två. Som jag skulle multiplicera det här med 5. Varför 5? Därför att det är den enklaste eller närmaste. Har jag 30. Vi kan göra 60 men det är det minsta är ju 30. Så har jag Hur, det, hur är det? Så jag, visar jag här. Har jag 6 6 12 18 24 och sen 30. Och igen 10 så har vi 10, 20, 30. So, then, minsta means the yaman sa wanam rin ari, 30 into 60. So, harbi 5, yan ang 30, adara mat 10, 9, sugo at man na dayog, sugo at, yan ang 30. So, harbi sugo 6, yan ang 30. So, ade, kung vitara met 4, har, met 2, Så har vi eh, tjugo... 30 äh, tretton Trettionde Varför? Vad som har hänt med mig idag? Tretton och inte trettio, det är fem Så Nu är, känner du dig redo att titta på addition och subtraktion av bråk i sidan 26 och 30 eller om du vill inte titta på ännu en gång till så det är bara 28 till 30. Uppgifterna 106 till 128 och vi ses till nästa genomgång. Hade det så bra